Ja, så där. Då var vi på väg igen och jag hoppas ni fick en trevlig stund här på Småskär. Som ni ser så, eller märker, så har det börjat blåsa upp lite mer än vad det gjorde när vi kom in här. Så att jag har beslutat att vi går en annan väg tillbaka till Luleå. Och det är via Trollerisundet som går mellan Hindersjön och Långön. Så vi kommer gå ut här och runda Smulterskäret och då kommer det att vara lite gropigt i 5-10 minuter och sen svänger det ner mot